Sådär, en bit in i november och nu börjar vinterdistansen på riktigt. Så idag så väntar ett standard 4 timmars pass. Så de flesta passarna så här på vintern brukar ju ligga någonstans mellan 4, 5, 6 timmar. Väldigt sällan man kör mindre än 4 på ett regelrätt distanspass faktiskt. Men vi ska gå igenom lite saker som är bra att tänka på när man ska köra ett sånt här pass. För det känns ju kanske som att det är väldigt straightforward, och det är det egentligen. Men det är vissa detaljer som man kan behöva tänka på för att det ska bli riktigt bra. Ja, men till exempel som att man käkar frukost innan, så som jag gjorde idag. Och där brukar det vara något enkelt, kolhydratsrikt. Kanske något ägg, som idag, äggröra. Men annars flingor och lite honung på typ. Inte superstor frukost om man ska komma ut rätt så tätt in på. Men annars så är det ju så här, kläder. Nu är det väldigt varmt. Men det är ett underställ, långärmat. Oavsett årstid egentligen så kör jag det. Nu är det en tunn, långärmat tröja. Och sen väst. Västen kommer nog åka av relativt direkt. Men grejen med kläderna är ju att de ska vara bekväma. Som byxorna till exempel. Kör alltid vanliga sommarbyxor under ett par tights. I det här fallet väldigt tunna tights till 16 grader. Men så mycket samma som på sommaren som det går egentligen. Men det ska vara varmt, det ska vara bekvämt, men inte för varmt. Du vill svettas så lite som möjligt och kunna reglera temperaturen med plaggarna. Så till exempel västen är jättebra, den kan du stänga, ta av och så för att hela tiden ha en bra kroppstemperatur. Handskar, diverse olika former beroende på temperatur. Så att idag blir det nog utan handskar till och med. Så vi vill se hur det blir om det blåser storm här nere på östkusten. Eller hur det kommer bli. Så det är bara att följa med. Så får vi ha en bra dag i sadeln, hoppas vi. Materialmässigt så är ju robusthet absolut högsta prio. Man vill ju ha en cykel som funkar i alla väder och är så problemfri som möjligt. Vi båda kör ju på Allbike MB31 Bramley med GRX. Och till har du för det här fallet en Quark wattmätare också. Men det absolut viktigaste också är ju långa skärmar. Lång skärm fram som håller sig själv och sina fötter torra. Men lång skärm bak för att hålla eventuella kamrater torra också. För att bli blöt på vintern är ju det absolut värsta man kan bli. Då spelar det liksom ingen roll vad du har för kläder. Du kommer alltid att börja frysa. Så att en bra cykel där du kan sitta exakt som du gör på sommaren. Hålla dig torr och att den är robust och stabil. Och ha plats för ordentliga dubbdäck. Det är det absolut viktigaste. Sen behöver man inte ha wattmätare just på distanspasserna. Men ska du köra någon form av lite mer avancerad intervall på cykeln ute på vintern så är ju wattmätare väldigt bra. Men annars funkar det väldigt bra att köra bara på puls också, eftersom man ska hålla ett relativt lugnt men jämnt tempo så kommer pulsen var ett fullgott styrmedel också. Där får man väl ha lite med sig att pulsen kommer vara något lägre om du har kört mycket timmar dagen innan. Så nu är vi inne på den tredje dagen i rad med 4 timmar. Man börjar känna av att man har kört timmar innan och då är pulsen något lägre än vad den brukar vara vid samma intensitet då. Så att i mitt fall så brukar jag sitta på kring 130 puls. Medan idag så kanske det blir snarare 120-125. För att det ska vara samma relativa ansträngning då. Men
Men samtidigt här är det viktigaste inte vad man har för snittpuls, utan vad för puls man sitter på största delen av tiden. För du kan ju ha ett relativt lågt och bra snitt, men genom att ha kört väldigt ryckigt. Men då har du inte spenderat så mycket tid i rätt zon. För du vill hålla en jämn puls i rätt puls eller rätt watt. Och samla så mycket tid som möjligt på rätt intensitet helt enkelt. Och detta gör ju att du dagarna efter sen med lite vila kan köra dina intervaller med hög och fin kvalitet. Och inte slita ut dig. För det finns en stor risk med att man blir väldigt, väldigt trött och sliten av att köra de långa passerna hårt. Så att du inte orkar köra dina intervallpass som du ska. Ja, det här med energi. För det första så käkar jag ju alltid frukost innan. Kör aldrig distanspass på tom mage. Och har jag ett intag på, som ni säkert hört många gånger, minst 30 gram i timmen. Jag har det som riktmärke. På så sätt så säger jag till att aldrig tumma på intensiteten på de sista timmarna under passet. Det är ju så att man kan ju komma undan 2-3 timmar på lite energi, men sen så kommer man behöva dra ner på effekten, farten, intensiteten för att orka mer då. Men ser man till att sköta intaget med kolhydrater så kan bibehålla en bra effekt och också inte komma hem helt bonkad. För det är någonting som jag inte minns när jag gjorde senast. Så att kom ihåg det. Träningseffekten mäts inte i hur trött du är när du kommer hem. Så målet är inte att komma hem och vara helt paj, utan målet är att du ska komma hem trött och känna att du har gjort någonting. Men det ska vara konstruktivt. Så energin är viktig. Här såg vi en skyldspurt. Det är faktiskt inte helt dumt att slänga in det emellanåt. På de lite lugna, långa distanspasserna. Sparka igång nervsystemet igen och kan pigga upp lite och bryta av det här monotona. Också bra inslag där när man sitter och kör lugnt och gör någonting som är så långt ifrån det lugna som möjligt. Verkligen något kort och explosivt, så en skyltspurt på 5-10 sekunder. Inte alls dumt att slänga in ibland. Har en styrväska, det är många som undrar vad fan man ska ha den till. Men den fungerar lite som en lite första förband typ. Där i så har man lite nödvändigheter som man slipper ha i ryggfickorna. Och jag vet ju alltid, så länge jag är med mig den så har jag ju de grejerna jag alltid behöver. Så att där har jag en regnjacka, jag har två slang, jag har kolsyrpatron, jag har pump, jag har multiverktyg. Jag har däckkrängare, även om man oftast inte behöver det, så på vintern kan allting vara kallt och man kan frysa och allt sånt där. Så att då har jag allting jag kan tänkas behöva. Utifall att någonting skulle hända. Buntband, lite tejp, sådär. Det är alltid skönt att ha det och slippa ha det liksom på ryggen och veta att så länge väskan är med så har man det man behöver helt enkelt. Och cykelvård. Oavsett om det är gött väder ska man alltid tvätta cyklarna. Så här. Det är alltid lite. Kedja, allting. Håller man det rent så håller det längre. Det funkar bättre. Det finns liksom ingen anledning att inte göra det även på vinterhojen. Så som att sammanfatta det här. Se till att inte köra för hårt. Kör med energi.
kläret lagom varmt. Vi ska inte svettas, men inte frysa naturligtvis. Och se till att ha grejer ifall någonting händer, så att ni inte blir stående längs vägen i onödan. Och ha hela och rena grejer så att det funkar. Och köra på så lika saker som möjligt, även på vintern. Så till exempel kör jag alltid med sommarskor även på vintern och har bra skoöverdrag istället. Så det är bara ut och köra och samla timmar.